God morgon, god middag, god kväll. Välkomna allesammans till julkalender och kalenders lucka nummer 10. Vi pratade ju igår, Nisse, så sitter det. Alltså, det hakar du dig. Och så har Roffa på ja, ja. Någon sida. Vi pratade väldigt mycket om krig och vapen och sånt igår. Och då kan vi kanske fortsätta lite på det här med krig. Vad är värst egentligen? Krig eller arbetslöshet? Den frågan kan man ställa sig. Men frågan, den kan tyckas vara enkel. Men jag tror svaret är fel. Jag tror att alla har lättare att hantera krig än arbetslöshet. Inför krig så vet alla vad som ska göras. Men inför arbetslöshet så verkar alla helt handfallna. Fast man egentligen ska göra samma sak inför krig. Förbereda sig att inget kommer att fungera och att alla utsatta behöver all hjälp. Har ni tänkt på detta? Har du tänkt på det, Nisse? Nej, det är inget jag går att tänka på. Nu är det lite svårt. Ska vi lägga ner de här? Ska vi sluta sälja och få arbetslöshet? Eller ska vi sälja vapen och kunna producera? Och alla är lyckliga och glada utom de som dör och våra kulor? Tänkvärda ord, Nisse. Vi syns imorgon. Ha det så gott, alla vänner.